Jag är välkomna till Seistars kurser. Det här är kanske ingen kurs, det här är mer ett påstående. Och många som tycker att det här stämmer väl inte. Kan det här vara så jävligt? Det här är, jag tycker att det är så jävligt. Men och jag ska prata lite grann om segelbåtars historia och hur de har designats under åren. Och varför vissa saker är som de är helt enkelt. Och jag generaliserar grovt, det är jag medveten om och alla kommer inte hålla med mig, men det är väl helt upp till er att inte hålla med mig. Lite grann, jag kommer ta tre olika åldrar på båtar. Jag kan säga att vi har en båt som är ritad och byggd någonstans mellan 1910 till 1968 kanske. Vi har en båt som är ritad och designad någonstans kring 68 till 1980 i princip. Och sen har vi en modern båt som är ritad och designad kring 2020 någonting. Eller 2010 också. Och som sagt, jag generaliserar lite grann, men det förklarar lite grann om varför båtar ser ut som de gör. Och ni kan ofta se på en båt vilket årtal de kommer ifrån. Så om jag skriver här då, så är det här då typ en skärgårdskyssare anno 1950 plus minus 30 år. Här är då 1970-ish minus 2 år plus 10. Och sen har vi säg 2010 plus minus 10 år ungefär. Eller kanske mera plus 10 år. Skärgårdskyssarna. Långsmala båtar var också väldigt små i sin spantruta, sin sektion, så är de ju runda som vi pratade om i båtens balans. Ett runda båtar, eftersom de är låga, generellt låga, generellt smala, så är det inte jättemycket utrymme i dem. De är ju generellt träbåtar. Och det man får plats med dem är ju typ då en två kojer längs med i det som kallas för salong kanske här någonstans. Och sen har man en förpik där man har en eller två kojer. Ja. Det beror på hur tätt man bor varandra. Jag har varit med lång sittbrun på den här båten ser jag. Båtarna, minst de tidigare båtarna hade då ett samlat lateralplan så att man hade en köl. Som ser ut ungefär på det här viset. Och på det ett påsittande roder som ligger då i akterkanten på kölen. Man har oftast en relativt liten, jag tar en annan färg på den här, relativt liten fock. Och ett i förhållandevis relativt stort storsegel, men generellt en ganska liten segelyta totalt. Om man tittar på båtens längd så är det oftast en ganska liten segelyta. Båtarna, långsmala båtar, går ju lätt genom vattnet. Vi pratar också genom det här när vi pratar om balans. Eftersom de är ganska runda så är de då initialveka. Så fort de får lite vind på sig så kommer de luta lite grann, vilket de här båtarna är gjorda för att luta, för att när de lutar så drar de upp och får en längre vattenlinje, eftersom vattenlinjen som klättrar upp på stävändskepperna. Och då, i och med det så får man en snabbare båt än vad man egentligen tror att man har. Vi kommer ihåg det som i kapitlet deplacementfart pratar jag om det här. Skärgårdskryssare är ju generellt väldigt lättseglade. Man behöver inte sitta ute på kanten. Det pratar vi också om i båtens balans. Det är liksom ingen större idé att man klättrar ut här och hänger, för att eftersom båtarna är så smala så ger det så liten skillnad. Man kan sitta inne i sin sittbrunn här, ha sin rokult och sitta och glida. Man har oftast bra sikt för att fockarna är små. Och man har oftast också lätt att hantera båten, lätt att slå med, för att just focken är liten
Och storsäl kan man hantera ändå för att den sitter på bommen helt enkelt. Det här med att de inte har delat lateralplan utan samma lateralplan kan vara en nackdel. Det kan vara lite svårare att styra med ett rodel som sitter i akterkant på kölen. På vissa båtar så förstod man ju här, så att de fick ju lite delat lateralplan. Om man tittar på en H-båt till exempel så har de delade lateralplan. Så då ser man ut på det här viset då, så att man har lättare att styra båten tack vare att man har ett friliggande roder. Som sagt, båtarna var tre, vilket gjorde att båtarna är ju rätt dyra. Dyrt för en familj på 60-talet att köpa sin båt för att semestra i. Och gjorde man det så hade man väldigt lite utrymme för att de var generellt små. 1968, då hände någonting. Och någonstans under 60-talet, där, 65 där, så började ju plasten göra sitt intåg på arenan. Ja, förresten, jag ska backa lite igen. Om man hade en havskryssare, alltså en båt som inte var en skärgårdskryssare utan en havskryssare, de ser också egentligen likadana ut. Det är bara att de har lite högre fribord. Men annars är de i princip likadana. 68 någonstans där. Plasten gjorde sitt intåg under 60-talet. Båtar började byggas i plast. Men utav de här havskryssarna som man hade lite här och var, så försökte man ju göra kappseglingar. Men man hade väl kanske svårt att få kappseglingar som var rättvisa. Och det fanns också flera olika typer av respitsystem för Europa och Sverige och USA. Så då tänkte man då att ja, men vi sätter oss och gör ett respitsystem där vi kan kappsegla på havet och ha rättvisa förhållanden. Och jag vet inte hur man tänkte, men resultatet kanske inte vart det absolut bästa. Utan grejen var här att man tittade väl mycket på vad som gjorde en havskryssare Ando 67 snabb. Ja, man visste att en lång, smal båt, det var snabbt. En liten spantruta tyckte man var snabbt. Man tyckte väl förmodligen det här med riggen och seglet, så tänkte man att ja, de här båtarna, de är såna här partialriggade båtar, men ni ser att förstaget går bara delvis upp i masten, 3/4 ungefär. Små fockar, stora storsägel. Man tänkte, ja men ett stort storsägel är förmodligen snabbt. Och mycket vikt här nere i kölen, det visste man ju. Att det var faktiskt snabbt. Om man har en stor procentuell del nere i kölen, då blir båten styv och den seglar generellt snabbare. Framförallt när det börjar blåsa lite igen. Så i det här systemet som man tog fram då, så i princip så straffar man allting som man tyckte var snabbt där. Så att man straffade stora storsegel men inte stora försegel. Man straffade egentligen långsmala båtar. Och man straffade procentuellt att man hade mycket vikt nere i kölen och att båtarna var styva. Och en hel del andra grejer. Så vad som skedde egentligen med de båtarna som togs fram då, 68, 69, 70 och så. Och där följde en trend under många, många år framöver. Och grejen var ju det att det var ju inte regelkonstruktörerna egentligen som gjorde det här fel, enligt mig då. Utan det var ju designerna som verkligen kunde utnyttja regeln. När de hade en regel som stod på pappret så tänkte man, vad fan, nu ska vi göra lula den här regeln. Jag tror den här båten, att regeln tror att båten är långsam, men vi gör en snabb båt. Så exempelvis med att båtarna var långsmala, och då hade man lite mätstationer. Man hade en mätstation på tre platser där de skrovet går över vattenlinjen. Och då hade man en mätstation här och man hade en mätstation där då. Och sen hade man en mätstation i mitten. Och då gjorde man ju så att den här mätstationen som var här, om man i regeln gjorde det att den omlottmätningen som man gjorde där, om den är liten och den här är liten
och den här är stor. Då tror ju regeln att det här är en boll man seglar med, och bollar de seglar inte speciellt bra. Så att det här kan inte vara en snabb båt. Så då gjorde man det i regeln, att man gjorde båtarna ganska smala i förskepparna här. Vi ritar dem lite smalare där. Och man gjorde dem smala i ändskeppen, mycket smalare än vad jag har ritat. Och man snuppte gärna åt här så att den här stationen hamnar lite längre fram. Och det gjorde man ju att vattenlinjelängden, om den är kort, ja då är det ju en långsam båt. Det vet vi ju. Det är placementfart är viktigt. Och sen tittar man på riggen. Och vad man gjorde då, det var ju det att man kanske flyttade bak masten en aning. En del kanske, rätt mycket faktiskt. Man gjorde storseglet väldigt mycket mindre. Men om man flyttade upp förslaget till toppen på masten och gjorde det masthead. Och man hade en gigantisk Genova. Som man hade typ 150% Genova, alltså det är 100% i här då. Det är avståndet här, G-måttet här. Och sen tar man 150% av det, så att det där. Och då blir det väldigt stora Genovor. Och eftersom inte det straffades direkt i regeln, så kunde man ju ha en stor Genova utan att få straffet. Men man hade väldigt litet storsegel, ja. Väldigt litet storsegel. För att det gav ett straff i reglerna. Och de här båtarna, de börjar man kappsegla med på havsbanorna, havskappseglingar. Gotland runt exempelvis. En båt då, som heter Joker och som senare blev Ballad, vann 69. Och sen kom Scampi, som var en Schipman Scampi så småningom. Den vann året därpå, tror jag det var. Så att de här båtarna rätt seglade, så var de ju snabba också. Nu är det ju så att man hade ju minskat det här deplacementet här nere. Men den här kanske hade 50% nere i kölen. Så de här båtarna, de hade betydligt mindre, ungefär 30%. Och vilket gjorde att de har varit ju väldigt breda, så pratar vi med vårt balanskapitel här, så är breda båtar, de är ju då lite initialstyva för att de är breda, för att helt enkelt att bredden gör att de får balans, den här skokartongen. Och de hade också, när de kapselade på havsbanorna, så hade de ju många gubbar som satt på relingen, och som båten är bred så tynger ner där, hur mycket nytta. Det här kom ju som sagt då samtidigt som plasten, och då visar man ju upp de här båtarna på båtmässorna. Och båtarna var ju gigantiskt stora jämfört med de här skärgårdshusarna, och de var ju otroligt billiga. Eftersom de var plast, de kunde massproduceras, och inne i dem, ja men då hade man ju plats med massor med bäddar och kök och bord och kanske dinett och grejer. Alltså stort, och man kunde till och med stå i dem. Här fick man ju krypa ner för att kunna komma in i. Så det var ju väldigt stor skillnad på storleken, väldigt stor skillnad på priset. Så att man började ju sälja båtar utav bara helvete helt enkelt. Under de kommande, säg 15 åren. Det här fick ju till följd att egentligen alla båtar, eller väldigt många båtar som designades och byggdes på 70-talet, fick den här typen av style. De många kom efter. Den här regeln som vi pratade om heter IOR, International Offshore Racing. Och efter de många turer så var de kallade för halvtonnare och minitonnare och trekvartstonnare och kvartstonnare. Det har ingenting att göra med vikten egentligen. Och, ja, det är en lång historia. Ni kan läsa det här i min kappseglingsbok om varför det var så. Men kort sett så kan jag väl tycka att IOR förstörde ganska mycket. Det gav i och för sig rätt mycket till seglingen i att många båtar kom ut. Men egentligen, det var ju inte världens bästa båtar det här. Höga i friborden. Man ser inte så mycket framöver. Extremt jobbiga att segla, för de här generna är ju inte lätta att leka med.
Det kräver ju mycket muskler. Tyvärr då så har vi lite förlegade könsroller, att mannen står och styr där. Och då kvinnan i många fall får kvarna hem den här genuan som är för jävla tung. Och sen får kvinnan också hoppa land på klipporna. Och eftersom de är höga så är det svårt att se, och då är det svårt att komma nära. Eller man vågar inte komma nära för att man tycker att båten slår sig. Istället för att den som hoppar slår sig. Så helt enkelt att det finns ju mycket olyckor med här också. Det var ju också så att på kappseglingsbanorna så gick de här båtarna snabbt. Men när man familjeseglade, då hade man inte fem gubbar att sätta på kanten där, utan då hade man egentligen ingen att sätta på kanten. Så att båtarna, de är ju initialt styva eftersom de är så breda, men när det börjar blåsa där, då är de inte så styva längre. För att de har ganska lite vikt procentuellt i kölen. Det här uppenbarade sig ju 10 år senare, 1979, på Fastnet Race, en tävling som man använde IOR-regeln nere i England. Då hade ju den här regeln utnyttjats till sin spets, och den Fastnet Race 79, de fick en ordentlig jädra storm på sig, varav 16 seglare omkom på båtarna och flera båtar sjönk. Inte bra reklam för IOR, inte för segelsporten generellt. Och efter det så skärpte sig IOR och fick en annan, det var ju bättre utav det. Men det är ju synd att det ska behövas 16 dödsfall på en kappsegling innan man funderar på det där ordentligt då. Dagens båtar, ja, de har ju tagit lite grann från både och, kan man säga. De har ju blivit lite annorlunda. Dagens båtar är oftast väldigt höga i friborderna. De har ju väldigt raka stövar. Både försteven och egentligen då akterspegeln är väldigt raka. De är ju generellt väldigt platta undertill. Om vi tittar på undertill så är de ju väldigt platta. De har en ordentlig köl som är oftast rätt djup med en ordentlig bulb på. Bulben är ju bra eftersom man då samlar vikten långt ner och båten är ju med det blir styvare. Man fortfarande har man kanske bara 30% generellt utav vikten ner till. Båtarna har ju blivit bredare och generellt har de ju blivit större. En familjebåt 1970, en stor familjebåt, var ju en 30 fots Scampi eller Omega 30 eller Comfort 30 eller någonting ballad. Medan en 30 fots båt idag är ju egentligen inte speciellt stor. Man kan nog säga att en generell familjebåt är nog säkert 35 fot idag. Vilket jag tycker är alldeles utmärkt storlek. Dagens, de är ju generellt att öppna i akterspegeln. Även ganska små båtar, 30 fot båtar, så där börjar få ratt istället för rokult. De har relativt rimliga, när båtarna har blivit så otroligt breda i aktern, så har man ju fått väldigt stora sittbrunnar. Jämfört med en 70-tals IOR-båt så är ju sittbrunnen minimalt gärna liten. De är ju inte stora på en skärgårdskryssare heller, de är ju lite längre men de är ju inte breda. Men på ett annat sätt. De här 70-tals IOR-båtarna är ju väldigt, väldigt små i sittbrunnen. Bara för att man snubbt åt dem i akten. Tack vare den här regeln, eller på grund av regeln. Dagens båtar är också att de får lite modernare riggar genom att de har såna här partialriggar. Men inte 3/4 utan någonstans 9/10 eller någonting sånt där. Man har då förslagsinfästningen en hel del upp, men inte en masthead. Och man har justerat så att man har mera lika förhållanden mellan storlekarna på seglen. Så att en Genoa idag är generellt inte så stor skillnad på i storlek från en stor segel. Kanske något mindre jämfört med 70-talsbåtarna. Annars kan man säga det att en båt av idag är lite... Den är ju väldigt rymlig. Ganska bred, ganska raka fribord. Man får plats med mycket ut på sidorna. Relativt hög, både höga fribord och kanske en hög ruff. Så att man har stor höjd. Och klart att det är väldigt bekvämt då.
och seglar ju bra. Man kan inte säga annat än en modern segelbåt idag seglar bra. Finns ju nackdelar med den här båten. Ja, man ska man gå i land på en klippa, ja, då är det inte helt lätt att komma land först, även i höjd, först även gå rakt ner. Många har ju peken eller skaffar sig peken, och det är ju tur det, för då kommer man komma in lite grann över klippan. Många båtar går rätt djupt idag, vilket kan vara en nackdel i skärgården, eller det är ju en nackdel i skärgården, men å andra sidan är seglingsegenskaperna också bra därefter. Många båtar blir så breda i aktern så att de lyfter sitt roder. När man börjar luta lite grann så lyfter man rodret. Och då har man istället då för att införa ett roder i mitten, så har man två roder som sitter lite långt ut sådär. Själv så seglar jag en båt som har två roder. Jag tycker att seglingsegenskaperna på den är ju fantastiskt bra. Det här är lite grann hur utvecklingen har gått de senaste 70 åren kan vi säga. Men med två stora steg egentligen då. Eller framförallt ett extremt stort steg då, den här 1968 egentligen, när båtarna kom och följde den här IOR-regeln. Och sen så allt eftersom så insåg man att det här kanske inte var optimalt. Och så har man gått till en idag med en moderna, mer modern båt. Men det är ju stor skillnad idag från den här båten till den båten. Sen finns det ju tillverkare och designers som fullkomligt har struntat i alla regler och där. Utan har ju gjort någon form av utveckling av skärgårdskryssarna, men med ett delat lateralplan och lite modernare båtar. Man ska inte gömma dem. Det finns en hel del av de båtarna också. Men som sagt, den här designen slog igenom med extremt stort genomslag kring 1970 och 10 år därefter. Så de båtarna som är byggda 70-talet, ritade på 70-talet, de ser väldigt mycket ut så här. Ja, det här var en serie som inte riktigt är i kursen, men kanske förklarar ett och annat ting för er som inte har varit med i 60 år inom segling. Hoppas det. Ja, tack för mig.